faktiskt galen. Så kom igen och lys på mig, lys på mig, lys på mig. Tidigare var han singel. Då sa jag, brukar jag säga, Talsor, Talsor, passa på. Han är knappt stoden på. Men nej, han är nu. Han har blivit pappa. Spelar trummor. Marcus Berger! Här har vi en man som spelar bas. En fantastisk kille. Han heter Pascal Bjellhus! Sen har vi han här, som börjar som en liten glimt i sin faders öga. Talsor, Talsor, han är rent ner stunden. Viktor Stråhed! Jag har en av världens bästa ljudtekniker faktiskt. Många har ringt. Michael Jackson, Louis Preston. Alla de här vill ha borta i ett här och någon vill komma i jorda med oss. Jag ska ut med Danne och Dunna nu. Ola Glans!